God morgon, morgon! Jag tänkte säga god morgon, för det är ingen god morgon. Eller jo, alltså, det är ingen god morgon. Alltså, jag tar ju faktiskt inte så. Men jag har typ sovit en... Kanske max för två. Det är lite faktiskt oklart hur länge jag sovit. Men alltså, inte sovit så jättelänge och inte så jättebra. Så alltså, det är ingen riktigt... God morgon! Det började till champagnefrukosten. Och jag ska börja med lite minifrukost här just nu. Och sen bara lär vi se hur dagen ter sig. Men alltså, det är så sjukt att... Och jag måste knyta mina skor bättre, känner jag nu. Det är så sjukt. Och sen måste jag knäppa här, för jag bara, jag orkar inte just nu. Jag bara orkar inte hålla till allting så tajt på morgonen. Men det är jag har klarat 3 hela år av samhällsstudier, beteendevetenskap. Alltså man blir så här, inte ett LNF. Mycket svåra tider, mycket gråt, mycket skrik, mycket fördörj. Men jag är klar. Eller snart är jag klar, men jag är snart klar! Nu är stora frågan bara, vart ska jag? Jag ska till läge J. Man bara, vart ligger läge J egentligen? Men liten upptäcktsfärd har ju ingen dött av direkt. Så att vi är i Klinga nu. Vet inte vart vi är på väg. Och vi är typ mitt i Klingestans. Men vi är på väg. Det blir nice. Allting löser sig till slut. Ja! Tryck! Tryck! Tryck då! Men jag håller på! Vänta! Så, det ska gå på ett tryck bara! Så, tappar inte bara! Du behöver hjälp! Ska jag göra det? Kom igen nu! Så, vi är på väg till bussen igen för att vi måste till kyrkan och... Okej, det syns inte, jag filmade sämre för vårt, men jag blev på kastens youtuber. Jag blev fan klassens YouTube-stjärna. Klassens YouTube-stjärna. Mitt make-up och flik och vloggkamera i hand. Mamma, inte skulle jag ha en vloggkamera i min hand. Jag visar texten också. Ja, men jag känner jag filmar mig själv istället. Sätter du pojkarnas hjärta i brand, mamma? Nej, inga pojkar som vill ha mig. Du är en jävel på Final Cut Pro. Vi är glada att du är bro. Vloggar och... Vloggar och howls. Fyller din hjärna. Fredrik är en klass i YouTube-stjärna. Man bara, nej. Och så har vi lilla Eriksson där bakom. Hon gömmer sig lite, men hon finns här. Jag blev allergisk. Men Sara har ju fått livet. Jag lägger mot allt i hela livet. Och sen så har vi Eriksson. Men det så stämmer så jävla bra. Ja, men nu ska vi in i kyrkan i alla fall. Och det löser sig allting till slut. Det är kyrkan i alla fall, men ja. Lyckliga dag, låt oss fröjdas i ungdomens vår. En klapp av hjärtat med friska slag. Åh, en ljusande framtid är vår. Vi har någonting grej och så här är en billig gäst. Kolla lilla, vad mycket finna jag hade. Men det är jättefint här inne i alla fall. Man kommer, de har verkligen gjort det. Och så är det bara långer. Man bara, nyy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 y
jättefint, jätteduktigt gjort av dem alla fall. Jag svart hår. Ja, men ser du, jag har finnar. Jag har inte haft en finne på typ ett halvår. Så det här är lilla mini Fredrik från ettan någon gång. Kolla vad gullig jag var för en gång i tiden. Sen kom gymnasiestressen och förstörde allt. Vår mentor är den bästa på jorden. Vi tappar nästan orden. En kvinna som alltid vill stötta. På dig blir vi aldrig trötta. Du är den som står stadigast på denna mark. Victoria, du är så jävla stark. Kristina. En mentor som förstår. Dig är det ingen som klår. En kram från dig tar bort all stress. Ditt lugn gör att vi inte känner någon press. Kristina, klassens lyssnare, tack för att du hör. Fredrik, ja. Komma fram. Snyggt. Jag vill lilla. Jag vill säga.
Hur känns det? Ja, det känns bra. Godkänt i allting, hoppas jag. Annars vet jag inte vad jag ska göra. Men jag borde vara godkänt i allting i alla fall. Det kommer några oväntade surprises och sådär. Jag är godkänd i allting. Alltså jag har ett A. Det är det lyckligaste jag har varit med om. Lyckan där. Vi är på läter, vi har lunchkonsert och det finns mat. Så nu ska vi leva livet. Sommaren är kort. Det mesta regnar bort. Men nu är den här. Solen skiner in. Solen skiner idag. Det är bara så hemskt, alltså jag har värsta problemet, alltså jag vet inte varför, men alltså jag har fisit och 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 igen. Och nu är det typ en halvtimme kvar tills vi ska samlas innan utspringet, alltså det är fett nära nu. Och då blir det bara såhär, alltså en halvtimme, så har jag tagit studenten. Vad händer? Vad sker? Jag vet inte, men ja! Då är vi på väg hem och här är jag tydligen som verkligen ratar jordgubbar. Men nu tycker jag om jordgubbar så jag inte fattar i alla fall. Men tydligen förr så hatar jag jordgubbar. Men nu ska vi hem, fira med släkten, liten men söt. Vi är hemma hos Abu Hunter. Och vi har... Ja, men du måste göra så när jag ska sätta dig. Ja, Nelle Pelle. Och har vi Majsan Pajsan. Hon är dock lite trötti. Och Nelle Pelle sätter på Franse. Och Fredrik vlogge. Men kom nu. Jag måste hitta mitt älskade golv. Ska vi ha ett ramse eller ska vi bara shotta på 1, 2, 3? Brunnen denna fyra ben och tuppen denna två. Kuken denna inga ben men den kan stå ändå. Skål. Skål. Men jag vill köra typ hej tomt och gubbar. Vi är fall på väg till krogen, det ska bli fett nice. Och sen ska vi bara köra loss. Alltså det sista dag på studentveckan, så nu bara kör vi loss. Och vi ska hitåt. Men som sagt, vi lär mig att se vad som händer och sker. Men det blir fett nice. Vi missade vårt spår, så nu man bara tagga gå hem. Men alltså, jag brukar gilla att gå hem, men alltså, nu var man verkligen såhär, vi ska hinna. Men det kan inte alltid gå som man vill. Och vad är det med 100 år? Jag har ändå haft en fin studentdag, tycker jag i alla fall. Ska du vara så snabbt nu, Bata? Nej, har din studentdag varit? Har du nu tyckt att den var bra? Ja. Ja. Man kan... Jag är jävligt trött dock. Men säg, en timme sen. Whoop! Jag känner såhär, alltså, det är ganska fett nice ändå att gå hem. Alltså för att... Det är lite lugnt och harmoniskt och man bara, jag tänker inte vänta en timme extra på nästa spår. Samt att det är inte så kallt, det är ganska ljust, ganska nice. Det värsta är att jag kommer på att nu när studentveckan är slut så måste jag fixa håret varje dag igen. Man bara, jag kan inte ta på mig mössan sen och bara, ha, call it a day. Det är så här, jag är hemma om kanske typ 20 minuter typ, ish, 10. Allt för att på hur fort jag går. Men så länge ser vi, puss och kram, glöm inte bort det, jag älskar er.